Hej och välkomna till Falkenberg och Falkenbergs golfshop. Vårt fokus ligger på kunskap och det som är bäst för varje enskild golfspelare. Att lyssna på våra kunder och utifrån detta ge råd och guidning till ett bättre golf. En gammal myt är att det är dyrare i shoppen än på andra ställen. Denna myt kan vi slå hål på. Vi vill också gå steget längre och säga att det är billigare att handla på din lokala klubb. Vårt mål är inte att bli störst av alla, men det är viktigt för oss att vara bäst. I Swingstudion får vi fram all information om dina förutsättningar som gör det möjligt att välja rätt klubba just för dig. Vår största styrka är våra kunders förtroende och att vi kan känna oss säkra på att leverera rätt produkter till absolut bästa pris. Det här är mycket bättre. Vi är en kedja som är vad vi heter, Pro Quality.